Här kommer några tips på funktioner för Android-telefoner som ni kanske inte känner till. Funktionen OK Google låter dig snabbt googla med rösten. Funktionen lyder bara din egen röst och går att använda när som helst. OK Google! German Shepherds for sale. Svep med fingret till vänster från låsskärmen för att snabbt öppna kameran. Om du har det senaste operativsystemet Lollipop på din Android så finns ett påskägg i form av ett litet omöjligt spel.